Som tonåring var jag en aktiv tjej, ambitiös i mina studier och tyckte om att idrotta. Jag hade ridit i många år och testat på en mängd idrotter men fastnat för innebandyn som jag spelat en längre period. När jag skulle börja gymnasiet sökte jag det naturvetenskapliga programmet och kom in. Ambitionen var högt ställd och jag var övertygad om att jag skulle läsa vidare på universitet efter gymnasiet. Men redan efter 2 månader på min nya skola så började en resa som grusade framtidsdrömmarna. Jag vaknade en morgon med intensiv och ihållande smärta i ryggen. Jag hade svårt att röra mig, kände mig stel och smärtpåverkad. Mina föräldrar hjälpte mig söka kontakt med vårdcentralen. Något stod inte rätt till med min rygg. Den plötsligt påkomna smärtan tilltog allt eftersom veckorna och månaderna gick. Jag hade svårt att gå i trappor, kämpade med att komma upp ur sängen, kunde inte springa. Jag remitterades till sjukhuset för vidare undersökningar. Den ökade smärtproblematiken tillsammans med nervpåverkan som gjorde att jag hade domningar ut i benen ledde till att jag fick genomgå en mängd undersökningar. Jag blev kopplad till barn- och ungdomsklinikens smärtteam där både läkare, sjuksköterska, sjukgymnast och kurator arbetade med mig för att jag skulle lära mig att hantera smärtan, få smärtlindring och kunna leva ett så fungerande vardag som möjligt. De smärtstillande tabletterna som läkaren förskrev blev allt starkare för att jag skulle klara av att ta mig ur sängen. Jag var hos sjukgymnasten och tränade rörlighet 2 gånger i veckan. Samtidigt var jag knappt längre i skolan. Jag låg hemma på soffan i vardagsrummet med fysik, kemi och matteböcker och försökte förstå vad jag läste utan att kunna få hjälp av lärarnas genomgångar. Till slut fick man konstatera att orsaken till min smärta inte var helt klarlagd. Det fanns 2 teorier att arbeta utifrån, men ingen av dem kunde man åtgärda. Läkarens besked till mig var att målet för min behandling var att lära mig att leva med smärta. Ett oerhört tungt besked. Jag hade med tiden blivit nedstämd, tappat tron på att jag skulle bli frisk, såg min framtid med universitetsutbildning grusas och gå sönder. Vissa dagar hade jag så mycket smärtstillande tabletter i kroppen så att jag såg saker dansa och hoppa framför ögonen och var alldeles yr. Hur den var så försökte jag med jämna mellanrum ta mig till min församling. Jag haltade fram, satt på anpassade sittdynor som jag fick bära med mig och hade sedan länge tappat hoppet om att bli helad. Det hade gått 1,5 år sedan jag blev sjuk. Det var veckan efter påsk i årskurs 2 på gymnasiet. I lovsången i gudstjänstens början stod jag bredvid min kompis när pastorn gick fram och bad för mötet. Han sa att det finns helande att ta emot ifrån Gud, att vi alla skulle be. Mina tankar vandrade iväg åt annat håll, men min kompis tog sin hand och lade den försiktigt på min rygg. Jag hörde inte vad hon bad, men plötsligt var det som en värme som omslöt hela ryggen och smärtan som jag annars kände konstant i min rygg när jag stod upp. Den brukade hugga som knivar när jag vägde från ena benet till det andra. Den smärtan rann genom benen och ut genom fötterna och försvann. Kvar var bara värmen och en obeskrivlig och overklig känsla. Jag satte mig ner och för första gången på 1,5 år sjönk jag in i stolen och hela kroppen slappnade av. Jag vågade inte säga något, rädd för att jag hallucinerade. När mötet var slut skyndade jag mig ut i kafeterian och tänkte att jag måste pröva att springa en sträcka. Om jag kunde springa, då visste jag att jag var frisk. Jag tog sats och sprang. Ryggen höll, smärtan var borta. Tårar av lättnad och tacksamhet rann ner för mina kinder när jag letade efter min vän och berättade vad som hade hänt. I veckan som följde så skulle jag till sjukgymnasten för min vanliga veckovisa träning. Jag förklarade vad jag hade varit med om i helgen och lyssnade, bad mig genomföra mina övningar. Jag tränade och tränade tills hon såg åt mig att sluta och hon konstaterade att något var annorlunda. Jag fick en tid till läkaren för uppföljning. När undersökningen var klar så konstaterade han att något större än oss har gripit in här. Jag var 17 år när jag blev fullkomligt helad. Jag tog studenten, jag har läst på universitet och blivit sjuksköterska. Jag har fått 2 barn. Jag har sprungit både halvmaraton och ett ultralopp på 6 mil. Utan smärta i ryggen. Fullkomligt helad och det håller fortfarande 17 år senare.